Att en så liten snöhög kan skapa så mycket problem. Det är fan intressant. Alltså. Det låter lite skumt när du kör. Oj! Oj! Den har ju bara klivit som på mitten. Oj, helvete. Nej men vad gick? Jag tror inte min... Ja. Han slänger rätt bra baklådan där bort, eller? Ja. Vet du vad? Du kanske ska skruva fast steget. Ja, jord där för fan. Men det är ingen jord så det är lugnt, eller va? Hur funkar det? Alltså, hur kommer det sig att det inte kommer längre upp från marken? Vad i helvete? Det här bryter alla fysikens lagar. Vilken jävla position. Det är så du rider. Ja. Det är lite grej om jag vill faktiskt. Va? Åh jävlar! Är det remmen eller? Är det det? Jävlar vad du har kört. Åh jävlar! Inte konstigt, det är på gnistrade. Nej, det var det vi sa. När det är tillverkat. Men du har ju kvalité, det är ju fan god ju. Ja. Jo. Då är det Max. Ja. Han kommer inte längre upp än så. Oj. Oj! Jaha. Men då. Är det remmen? Ja, det är ju hål i den. Ja, men det ska vara det på den här modellen. Det är hål i den. Grabbar, ni får lyfta en gång till. Va? Ni får lyfta lite till. Jävlar vilka fina fälgar. Men då ska du verkligen ha sådana fina på denna? Det är på fick. Ja. Det blev ju något ljud till slut i alla fall. Böttan i jävla bil. Sprutar han på det, eller? Jag är fastare vem Falsta. YS vi kalla. Klier med vi panga. Vilka idyller med chansa. Ingen knark, ge mig blandning och vodka. Guder i stress, jag kan inte softa. Jag skotten i saft i fittan, jag hoppa. Fråga bara Danny hur lätt kan chocka. Lätt grej, göra skalla till chorba. Röker på yrsten, död jävla råtta. Sitter och bankar och bara på koka. Bränner pengar på tab, ingen klocka. De pratar om mord, de pratar om trams. Jag vill se blod, där ge mig en chans. Det lever på ord och jag är en dans. Tror det en glans, kära till MN, bröder och brams. Fast i V, jag ska ingenstans.
karbitet i min eller hans. Kära till MN, bröder och brams. Jag sippar på Zero, jag känner mig lugn. Gissa fram vad jag har vid min pung. Ingen knark, jag kan inte vara dum. Köp i hotellet, det är skott min slum. Går du med ingen kuk i din mun. Mycket gjort och jag är så ung. Smäcka en tabelak, baby, bara sjung. Hämtas själv, badde med flum. Baga tröjan, stappade igen. MSUL är röd. Grabbarna älskar mig, tycker jag är störd. Vi snackade lur och hon som blev blöd. Hon älskar mig längd och puss är söt. Ruthless, jag är på all rök. Han mätte, men nu han är död. Tungar och tor som bet på min bröd. Mitt i stormen men jag känner en glöd. Jag är fastare för Valsta. YS, vi kalla. Kliar i mig, vi panga. Ey, vilket och jag är fastare för Valsta. YS, vi kalla. Det var jävligt tråkigt. Faktiskt. Helt fucking ärlig. Jag tror jag ger upp mitt liv nu. Skaj! Lossnat helt i helvete. Wow! Alla har ju krökt sig. Ja, det är bensin. Fan. Det är lite snett. Jag tror de ska vara så, va? Det är Volvo där. Jävlar. Skivan är ju rakt ner i backen. Jag gillar hur han sa att jag tror inte skivan åkte i. Men då, han är ju rätt rostfri då. Nej då. On the road again. Just can't wait to get on the road again. Det är rätt att ta på stanna. Wow. Alltså jävlar. Åh! Det var rött tydligen. Jävlar. Du har ju reverse camber har du ju. I don't do the most, but I do a lot. I'ma make a toast, cause we still alive. No big, I feel like Pac. I shoot a shot. I'm coming in hot. Yeah, coming in hot. Just like the fajita. I write what I live. My life in the speaker. I'm nice with the flow. Just like the demeanor. I'm feeding my fam. I'm feeding the meter. They got the iron while I got the steamer. I bring the fire, but you never seen her. I testify, I don't need a subpoena. They want my soul, better go to Korea. I love my dog just like I'm Peter. Gotta protect them. I made the call up with just like I'm reffing. I know we left, yeah, now we back together, but I guess that is better now. Later than never, like, what's happening? I'ma need y'all quit asking when. Me and my wife gonna have some kids. Right now we just practicing. Practicing. Teacher said quit rapping, man. That gon' hurt my average. I said thank God I ain't average. Yeah, I'm a bright young man. Kill the GPA and the BPM. Look, we on. So say what you say, cause that's A with Lecrae. From the A train to the A. I'm coming in hot. I'm coming in hot. Coming in hot. Coming
to take each back to hell. I'm gonna fill it with my heart in a jail. I'll make it squeal like my Scarlet Pimpernel.